tre saker som jag hade sagt till idrottare som har en viktig match eller träning, det hade nog varit: tänk inte att du ska vara bäst på plan, tänk inte att du ska göra mål eller assist, tänk inte att du ska vara felfri. Det här är säkert ont i några öron, och jag ska förklara vad jag menar. Så en vinnarskalle man tänker i dagens läge, det är en person som släpper misstag, en person som bara skriker och är väldigt passionerad, right? Det är vad man tänker om en vinnarskalle som vill vinna. Det är inte fel att vilja vinna, men en person som inte förstår att resultat av ens aktioner, beteenden eller av matchen inte alltid är inom ens kontroll, den har redan förlorat. Det var en akademitränare som sa det väldigt fint. Han bad: det första man får lära sig i akademin, det är att förlora. Sen är att vinna. Det handlar om att kunna hantera förluster. Det handlar om att kunna hantera misslyckande. Men just tiden kan de inte göra det. För de tänker en vinnarskalle, den blir arg på sig själv. Nej kompis. Kom ihåg, när du sätter de här tre förväntningarna på dig själv, då kommer den största kritiken alltid tillbaka när det inte går som planerat. Vilket du oftast inte gör. Du blir inte alltid man of the match. Du gör inte alltid hattrick. Du går inte ifrån en match helt felfri. Så du ger den en anledning till att komma tillbaka och hoppa på dig. Varför gör vi det? För att vi vill leva upp till den självbilden om att jag vill vara en vinnarskalle. Kompis, en vinnarskalle är den som gör saker på planen. Den som faktiskt släpper misstag så att den kan fokusera på nästa grej. Det är en riktig vinnarskalle. Inte den som gråter efter varje misstag.